4 eller uppgift 3. När Petra sökte ett arbete fick hon göra ett test med 40 frågor. Petra svarade rätt på 80% av frågorna. Hur många rätt hade Petra på testet? Så har vi hela andelen, delen. Titta. Hela är, hur många frågor är det? Det är 40 frågor. 40 stycken. Andelen är 80%. Petra svarade rätt på 80%. Det är 0,8 eller 8 hundradelar. 80 hundradelar. Delen måste vara enligt här. Delen är lika med hela. 40 multiplicerar 0,8. Så alltså 40 multiplicerar med 8 är 320. Men vi har en decimal så har vi 32 stycken rätt svar fick han då. Hon. Det finns annat sätt. 100% motsvarar 40 stycken, 40 frågor. 10% naturligtvis. Motsvarar, eller 20% kanske, det kan vi också ha. Men 10% först, motsvarar 40 dividerat med 10 där, så har vi 0,4. Så har vi 80% motsvarar 0,4 multiplicerat med 80. Så får vi också 32 frågor som var rätta. Andra kan göra på det här sättet, 100% motsvarar 40 stycken. Så har vi 80% motsvarar, det vet de inte, så x dividerat med 40 är lika med 80 dividerat med 100. Så har vi x är lika med, multiplicerar vi båda led med 40, så har vi 1, så 8 gånger 4 är 32. Med 2 nollor, dividerat med 100, så ser ni att det blir 32 stycken också. Det är olika.